är ut i rymden bakåt i tiden. Jag heter Marcus Berg, är på Karlstads universitet. Jag har fått hjälp av Mattias Boström, Sven-Olof Rust, Lars Blomgren och flera andra. Så där kopplar han till kapitel 8 astrofysik i Ergofysik 2. En annan bra bok är Friedman Kaufmans bok Universum. Mitt svar på den här frågan kommer att vara ja, i vissa bemärkelser. För att avdramatisera lite grann och samtidigt illustrera något som är i mina tankar just när jag spelar in den här videon så kan vi ta fotboll. Om du slår en passning i en viss tid så kommer den fram till exempel 2 sekunder senare. Bollen bär så att säga ett meddelande från spelläget för 2 sekunder sedan. Även om en fotbollsspelare kanske inte ska uttrycka det så försöker den faktiskt förutsäga framtiden 2 sekunder senare. Till exempel så slår man en passning framför en spelare som springer för man antar att den spelaren kommer vara längre fram om 2 sekunder. Om vi försummar hur länge det tar för ljuset att komma från spelaren till oss så vet vi att den som slog passningen är någon annanstans 2 sekunder senare. Vi brukar inte uttrycka det här som att passningen är ett sätt att se bakåt i tiden. Även om den på ett visst sätt är det. Men inget rör sig snabbare än ljuset. Så för att vara grannstjärnor ungefär 4 ljusår bort så ser vi nu det ljus som skickades ut därifrån för 4 år sedan. Det finns inget sätt att få veta vad som händer där just nu. Så i den bemärkelsen är det inget konstigt att det här ljuset är det som skickades ut för 4 år sedan. Men det känns lite konstigt just för att så trots att vi vet att ljushastigheten inte är oändlig så tänker vi ofta på det som att tiden den tar att ta sig någonstans är ganska försumbar. För andra stjärnor så är det tydligen inte så. Så låt oss utforska det lite grann. Det här exemplet var en närbelägen stjärna. Jag ska också prata om stjärnor som exploderar längre bort och stjärnor som exploderar ännu längre bort. Vi börjar i grannskapet av stjärnor. Det finns ett nytt projekt som heter Breakthrough Starshot som har den här sajten. Planen är att inom 20 år flyga en massa minirymdskepp till en planet som kretsar runt närmsta stjärna, som är drygt 4 ljusår bort. Så planeter i andra solsystem diskuteras i det här delkapitlet i fysik 2 på gymnasiet. De här minirymdskeppen skulle sedan skicka kort tillbaka hit så vi får se hur det ser ut på planeten. Experter får delta i olika grupper. Allmänheten kan också ställa frågor på den här sajten och komma med tips, till exempel hur gör man det här rymdskeppet. Tanken just nu i alla fall är att ha ungefär 4x4 meters segel som man först skickar upp ovanför jordytan och sen accelerera till kanske en femtedel av ljusets hastighet med en stark laser som är fokuserad på det här seglet. Sen har man väldigt många sådana här små rymdskepp för att en del kommer säkert att tappas bort på vägen. Och vart är det de här rymdskeppen ska fara? Planet B kring den här stjärnan som upptäcktes för inte så länge sedan. Så vi har inga kort från ytan på den här planeten. Men tanken är att om det här lilla minirymdskeppet kommer så skickar ett kort tillbaka till oss. Det tar ungefär 20 år att åka 4 ljusår med en femtedel av ljusets hastighet. Kolla att du är med på det. Hur många år tar det sen för kortet som skickas tillbaka med ljusets hastighet till oss? Så skulle du som ser den här videon kunna uppleva och få se ett kort. Så det här är förstås ett väldigt ödmjukt första försök att försöka utforska mer konkret om det skulle kunna finnas liv i universum. Men om vi går lite längre bort vårt absoluta grannskap. Här är Krabbnebulosan. Det här är alltså kort på ett väldigt vackert objekt, ungefär 6500 ljusår bort. Objektet avbildas i gymnasieboken och kallas SN1054. Det betyder att det var en supernova som sprängdes år 1054, för nästan 1000 år sedan. Så hur vet någon det? Så var det någon som såg den då? Ja, det var kinesiska astronomer beskrev hur det kom en ny stjärna på himlen som lyste väldigt starkt så att man såg den även på dagtid, år 1054. Och koppla det här objektet på våran stjärnhimmel med den här explosionen för nästan 1000 år sedan gjordes av bland annat Knut Lundmark, en svensk astronom, studentfoto från 1908. Så vi kan mäta på himlen att nu är det här objektet ungefär 6-7 bågminuter stort. En bågminut är en 1/60 grad. Med lite enkel trigonometri kan du räkna ut att om någonting är 6500 ljusår bort och är så här brett på stjärnhimlen så är hela objektet ungefär 11 ljusår stort. Beroende på lite hur man mäter diametern kan det vara lite mindre än 11 ljusår som det står i gymnasieboken. Den materien har alltså rört sig utåt från en explosion som hände år 1054 till där den är nu ungefär 1000 år senare här på jorden. Ljuset vi ser skickades ut för 6500 år sedan. Tänk igenom att du är med på det där. Vi ser alltså i någon bemärkelse bakåt i tiden är det ljuset vi ser på stjärnhimlen är ju det som vi ser just nu. Och varför är man egentligen intresserad av supernovo? Lättare grundämnen upp till ungefär järn produceras i fusion som helium produceras i solen, vätefusion. Men tyngre grundämnen, till exempel många grundämnen som finns i din kropp just nu, har producerats i supernovor långt innan jorden fanns. Det finns också andra våldsamma händelser i universum som till exempel kollision av neutronstjärnor som kan producera lite mindre explosioner, så kallade kilonovor. Det beskrivs i en fin artikel av Ariel Gubar, Nobelpris med guldkant som finns att ladda ner från Fysikaktuellts hemsida. På Wikipedia-sidan för nukleosyntes ser man hur har olika grundämnen producerats. Till exempel guld produceras i en sån här kilonova, därav den här lite fyndiga vändningen här om Nobelpriset i fysik 2017.
Arel Gobar själv var med i den kosmologiforskning där man använder avlägsna supernovor för att kartlägga galaxer långt borta, som ledde till Nobelpriset i fysik 2011. Man kunde göra precisa test av Hubbles lag, som säger att galaxer långt borta har en hastighet v som är Hubbles konstant h gånger hur långt borta de är, r. I astrofysikkapitlet i fysik 2 finns exempel om det, för exempel Koma-galaxhopen. Det finns också en uppgift om att räkna ut hastighet för galaxen M87 i stjärnbilden Jungfru. Så en fråga som många har är, nu när vi börjar prata om de stora skalorna i universum, var är mitten? Den här frågan ställs till och med som en diskuterad fråga i fysik 2-boken. Så man ser från Hubbles lag att universum expanderar. Ju längre bort någonting är, desto fortare rör det bort från oss. Då ser det ut som att den här stora explosionen som var Big Bang ursprungligen verkar ha hänt med oss i mitten. Men det är fel sätt att tänka på. Hela universum var i mitten kring Big Bang. Och en bra liknelse tycker jag är liknelsen om universum som en bulldeg som sväller i ugnen, där de olika galaxerna är russin på bulldegens yta. Titta gärna på en video jag har om den och försök förstå vad bulldegsliknelsen har för brister. Innan jag försöker illustrera vad jag menar med brister, låt mig nämna Arel Gobar igen. 2016 lyckades de studera särskilt avlägsna supernovor genom att använda en hel galax som teleskop. Så det är ett kort på en väldigt avlägsen supernova där en galax i vägen och linsbryter supernovan så att vi ser den bättre här på jorden. Så det är en helt fantastisk grej. Läs den här populära artikeln eller mer avancerad beskrivning på engelska eller den själva forskningsartikeln av Arel och hans samarbetspartner. Så den här liknelsen om universum som en bulldeg, finns det ingen perfekt sån liknelse. Så här kan en atlaskarta se ut med den så kallade Mercator-projektionen. Här ser det ut som att Australien är ungefär lika stort som Grönland. Men om man skulle flytta Australien hit och lägga dem på varandra så ser man att Australien är mycket större än Grönland. Med en atlas menar man ofta en samling olika kartor som beskriver olika delar av jorden. Kanske en karta över Europa, en karta över Nordamerika och så vidare. Och tillsammans ger de en bra bild. På samma sätt, våra liknelser som beskriver universum, de beskriver någon liten aspekt av det. Vi behöver flera olika liknelser för att få någon slags bra bild tillsammans. En sak astronomer gör när man får ljuset från en galax är att man gör spektroskopi. Väsentligen betyder att låta ljuset passera med ett prisma och studera de mörka linjer som uppstår som ursprungligen Fraunhofer gjorde på 1800-talet med solljus. Vi vet vad de här linjerna brukar vara vid om vi vet ungefär sammansättningen i en viss galax. Så när ljuset från en viss galax har någon skillnad mot standardvåglängden som vi mäter i labbet, då kan vi räkna ut rödförskjutningen, hur mycket de här har flyttats åt rött. Exempel 13 i kapitel 8 i fysik 2 beskriver det här. En galax som egentligen lyser violett om jag hade varit i närheten av galaxen. De ljusvågorna tänds ut när universum utvidgas som bulldegen. Och när ljuset väl kommer till oss ser galaxen röd ut. Därav röd förskjutning på svenska, eller redshift på engelska. Så om vi tar ett objekt i universum som är väldigt långt bort, så kan vi jämföra det fysiska avståndet till det objektet med ljusets restid från det objektet. Det observerbara universum är alltså 47 miljarder ljusår stort. Men det jag ville poängtera var att det avståndet inte är samma som ljusets restid från ett sånt objekt till oss. Ljusets restid till så långt bort i universum vi kan observera är 13,8 miljarder år. För universum är 13,8 miljarder år gammalt. Så ingen foton som vi kan observera idag har rest längre än 13,8 miljarder år. Y står alltså för year, år. När jag spelar in den här videon så är galaxen som någon har sett som är längst bort heter GNZ11. Den har redshift 11, så det fysiska avståndet är ungefär 32 miljarder ljusår. Supernovorna som folk hittills har studerat ligger under redshift 10. Så där bör man kunna se skillnad på det fysiska avståndet och det här ljusets restid. Vi avslutar med en vacker bild av hela observerbara universum. Då konstnären ritat vårt solsystem i mitten, för det är därifrån vi observerar universum från vår planet Jorden. Vi tittar ut bland grannstjärnorna, bland stjärnorna som är längre bort, och vi ser bort till hela galaxer. Så tittar vi bort ännu mer, vi börjar se galaxhopar. Så vår galax Vintergatan är en del av en stor galaxhop som i sin tur är en del av en ännu större galaxhop. Och zoomar man ut ännu mer så ser man den storskaliga strukturen, att galaxhopar bildar sådana här filament. Det stora tomrum mellan filamenten, det bildas jättelika väggar. Men tittar vi ännu längre bort så blir rödskiftet större och större. Till slut kommer vi till den kosmiska bakgrundsstrålningen som ritas väldigt röd här, för den rödskiftas väldigt mycket sen den skickades ut. Men strax före den kosmiska bakgrundsstrålningen bildades så var universum en ogenomskinlig soppa av extremt heta partiklar. Så före den kosmiska bakgrundsstrålningen är en soppa vi inte kan se igenom. Åtminstone inte med vanliga typer av teleskop. Den här bilden där vi ritar oss i centrum ska inte på något sätt försöka säga att vi är i centrum av universum. Så när astronomerna tittar bort mot längre rödskift så tittar de verkligen bakåt i tiden.
Och det är väldigt viktigt för de som studerar supernovor till exempel. Det går inte att använda supernovor för att titta till eran innan första stjärnorna hade fötts.